är Superknacken. Jaha. Här är vi i Stenungsund. Det är Ove, det är Lillemor, det är Annika. Ikväll så tänkte vi knacka på 60 stycken dörrar, allra minst. Kanske vi hinner med några till. Att knacka dörr är det roligaste som finns. Ett suveränt sätt att få kontakt med väljarna och få veta vad de tycker. Eller vad säger ni? Snyggt. Absolut.